som Bobia hakas upp och är riktigt förbaskad. Han är ur balans och så skickar han på en knuff på John Guidetti. Som är lugnt, svenska spelare. Jajamän. Det här borde kunna innebära ett rött kort i och med att reaktionen kommer. Assisi ligger kvar. Rune Larsson och borta av Solheim, det var Movsysian som hade snippat upp en yta på bortre. Här kan kontringen komma för Hammarby. Smarrason kommer farande och det är skada på Djurgårdare som ligger och håller sig för ansiktet. Gyllene kontringsläge för Hammarby. Ah, Sula. Oerhört tight situation. Alldeles oavsett tycker jag i det där läget att skott... En frispark, det kändes ganska billigt. Kristoffer. Och det kommer ett läge här för Smarrason! Ingenting, ingen straffspark. Och det är istället gult kort för Arnor Smarrason för filmning. Vi ser hur allvarligt det är, det är Andreas Johansson i varje fall. Här har vi återigen situationen då. Ja. Nej, nej, nej. Alltså Bangura, han förstår ju inte vad som händer, för att det där var ju nej, inte mycket att yvas över. Nej, det var det verkligen. Eftersom det var han som drog på sig straff. Här kommer Kalle Holmberg, kommer han igenom också. Han går omkull. Vad blir det av det här? Det är straff för Djurgården. Det är straff för Djurgården i en situation som inte ser ut att vara en straffsituation. Om man säger. Bara att hålla i hatten för Felix Bergmo där ute. Som sagt, det är bara att hålla i hatten. Men det där är gult kort för filmning. Och Janne Jönsson hoppar jämfota. Söker skottläge, Stefanelli. Ah, han faller, får ingen straff. Men däremot ser det gula kortet. Då är det färdigt. Och stackars Dibba, han gör ju ingenting. Och precis som Alexander säger, det är ju faktiskt till slut Jonas som lägger armen runt på Dibbas ben när han ser att bollen går över. Och bara lägger sig ner. Vi kallar väl det här rutinerat då? Titta. Det är rätt så roligt när han säger att han får allt emot sig i straffområdena när man ser den här bilden. Och sen så är det ett jätteläge för Tröjstadsson som blir nedgjord av Kelly. Ja, han glider in där. Och nu går han in i straffområdet strax. Det gör du bra alltså. Åh herregud, jag har inte sett det förrän nu. Har du inte? Och då ser du det, det ser du ut som straff. Jag har blivit galen om jag hade varit motståndare. Väljer Batan istället. Bakircioglu, Smarrason. Nej, så slänger han sig, Smarrason. Det var en otroligt dålig filmning. Otroligt dålig och givet gult kort. Och här ser vi ju Omondi mot Sporrong. Ja, så farligt var det inte. Bollen spelar den lugnt vidare. Går undan nu. Nygren hittar han ett ben in i straffområdet. Det är blåst vadå? Det är gult kort för filmning på Benjamin Nygren. Nu måste vi attackera och det kom attacker och det kom ett superläge när Anders Christiansen föll i straffområdet och fixa straff. Vad säger vi om den? Ja, jag har varit på han någon gång förut, men då var det straff. Här kändes det lite mer tveksamt faktiskt. Michael Lado, straff till publiken Ho och Kasper Sjöberg. Ger dem det. Pekar på straffpunkten. Till Turgut. Och det är straff för Östersund. Det är straff i det här läget. Där Turgut får den där tacklingen. Och här är straffsituationen. Iguana Nike. Tamima hade ett gult kort sedan tidigare. Fick ett till här och blev utvisad.
Olsson. Ja, det är finska Karl-Olof Strandberg. Är det genomgår omkull? Och det är gult kort på Karl-Olof Strandberg. I den andra våg tillbaka in i straffrummet från Haksabanovic. Och straff för Norrköping. Kvitteringsmål och så vidare, så har det gått bra. Titta på Holm, faller straff Göteborg! Straff Göteborg! Holm gör ett liknande framfart som han gjorde mot Hammarby och vinner straff högt. Här kommer Mohamed Boja Toray med bra fart in i straffen mot Ockan Fintar och han går omkull. Och domaren ger Mohamed Boja Toray gult kort. Blev bättre i den andra halvleken som Allan Kohn också mycket riktigt pekade på. Den här situationen med Andreas Johansson och Marcus Rosenberg ger straffspark Malmö FF. Ja, och Andreas Johansson är ju väldigt upprörd. Kvittering, Ramona Backman lurar, fälls. Och frågan om det är filmning eller straff. Vad blåser domaren? Borges, där kommer Rodic. Når han den? Ja, det gör han, så fälls han och det är straff. Det är straffspark. Den där vinner hela vägen igenom och här har vi ett läge för domaren att bedöma. Och han säger spela vidare. Han säger spela vidare. Selmani lägger vidare och Barney omkull och straffspark i Varberg efter att Jonas Barney gjorts ner i straffområdet. Syns med leveransen. Siktar in mot Skogården. Det är straff, Örebro! Straff eller inte? Jag tycker den är väldigt, väldigt... Målskytten Stefan Isisaki som släpper in den bollen bra. Och det är väl straff. Jajamän, det är straff. Vilken härlig passning av Stefan Isisaki som hittar Sundgren. Och det är straff. Vilket block. Magnifikt. Rogne klackar med sig bollen. Och där borta är Björn Dahlsson faller! Det är straff för IFK Göteborg! Han får straffen till slut. Han höll sig tröjan i den första halvleken. Kunde mycket väl ha fått straff då. Den är fin. Mot Sandberg. Och den passerar inte hela vägen fram mot Kalini som går omkull i straffområdet. Han signalerar. Mittback Gbenga Arokoyo var inte rädd för att prova på olika sätt att dyka. Något han visade mot både AIK och Malmö FF. Inga höga poäng från domarna kanske, men ändå. Hej, vi ska till prispall. Claesson han är iskall. Och Sveriges Messi Kolosetti tar sig fint fram. Lustig och Ludde sköter kanterna med stil fram. Och utmanar du Daniel som med pannan blir det pinsamt. Vi kommer som gula väggen, gå hand i hand.